här nu då, i Toledo. Ska försöka komma någonstans där vi kan äta lunch. Ja. Och här är uppåt då så bor vi. Så mycket har jag förstått i alla fall. Den här verkar gå runt lite, va? Sådär. Ja. Ja. Den vägen går då. Ja. Skönt det var att åka buss och inte bil. Oj, ja. Fönstret blir, då blir det inga blixtar. Bergen där på andra sidan.